Hej och välkomna ska det vara till ännu en custom map. Idag så kör vi en sommardröm utav ingen mindre än Fiskan 98. Ja, han levererar ju så bra maps så jag tänkte att nej, han har kommit med en ytterligare en. Ja, här står det. Välkommen till en sommardröm skapad utav Fiskarna 98. Sagostundlös för att veta vad som har hänt. Det har precis blivit sommar. Du har gått... Men vänta ett tag. Musik. Så, blapp. Så klappar vi den. Det har precis blivit sommar och du har gått hemifrån för att bada i havet. Men när du väl kommer fram så stöter du på ett problem. Du har glömt vägen hem och du måste... Nu hör jag musik igen alltså. Satt inte jag på? Vad fan? Musik av... Jukebox, notblock... Klar. Måste komma hem innan dina... Nej, musik är fortfarande. Ja, vi får leva med det. Måste komma... Det är jättelågt nu så att det är lugnt. Måste komma hem innan din faders födelsedag. Ta först dina badbyxor. Leather bikini. Jaha. Vi tar en bikini. Badbyxor. Badbyxor. Bikini färgade. Rosa bikini tar vi här. Så. Keep inventory. True. Det vill jag ha. Mob griefing. False. Ja. Är det de reglerna som gäller nu alltså? Ja, det börjar med lite parkour som jag failar på. Ja. Vi kör på. Och så... Fan, där var jag snudd på säker på att jag skulle klara det. Men vi gör ett försök igen. Men vad är det för fel? Där borta är någonting också. Ja, nu klarar han inte av en... Hej! Ta med tusan, alltså. Varför den bara så här? Alltså, min farsa fyller år, så att jag måste ju... Ja, nu kommer jag att titta neråt. Jag hoppar. Och det är ju ingenting som direkt hjälper så, men... Jaha, varför är det så här då? Nej. Alltså jag får ju tag i den där. Ja, vi gör så här. Vi simmar hit och sen får vi gå tillbaka. Där ligger ett hus. Alltså hur hinner han klämma ur sig custom map så här fort? Ta ett svärd. Ja, men det gör vi alldeles strax. Vi går hit först. Vi ser här. Så här skulle man komma upp och sen in här. Ja, där är det text. Reglerna. Kör med svårigheten normal. Det har jag inte. Normal. Förstör och placera i blocks. Jag ser det. Använd inga hacks. Jag ser det också. Om du ska fuska, gör det fort. Jag kan blunda en stund. Ja, bra. Om du spelar in för YouTube eller liknande, nämn eller skriv en länk till min kanal på YouTube. YouTube Fiskan 98. Yes. Alltså är det någon som förstår det här med hur man syns på andras kanaler, så är det Fiskan 98 som man nischar in sig på bra custom apps liksom. Så det är ett tips. Vill ni komma med på min kanal, tillverka bra custom apps. Varning för produktplacering. Jaså. Ta ett svärd. Alla har en unik kraft. Ta lite mat också. Leddjurens skräck. Skärpa 1. Eldkraft 1. Helig 1. Holy. Skärpa 1. Det är lite mer attackskada på den alltså.
Ja, vi tar den med skärpa ett. Fick bara ta ett. Där var det. Vad nu för produktplacering? Här kan man hoppa ner, men här så kan vi hoppa dit. Och vad stod det på den skylten? Placera din... ser inte mig, så att det ska placeras din egen tryckplatta här. Jag har dock ingen egen tryckplatta. Och hur... Ja, vi hoppar ner här då. För att där kommer vi inte någonstans. Spara, sätt span. Super strand sängparty. Jag tror att han satte så här natt. När man går på den där, så nu är det natt igen. Aj, kissar. Jaha, då ska vi se. Din egen tryckplatta. Yes, norsk laxfilé. Det är nice. Så, och då hamnar vi här uppe. Och då är det natt. Ha! Vad jag kan förutspå saker. Batman. Batman. Mine beer. Eldad lager. Eldresistans. Jaha. Vad har vi här då? Mine wine. Ett romantiskt vin. Styrka. Tre. När den används. Det är mer attackskada. Vi gör så här då. Mat har vi där. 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 Eldresistans och styrka. Oh. Oh, hur tänkte de här då? Eller? för det här är en parkour man måste klara snabbt på en gång. Nej, eller vänta då. De där blocken kommer vi ramla ner i vattnet. Ja, jag tänker inte stå här och ta reda på det. Spara, sätt spawn. Där ramlar ner. Och yes, de ramlade ner i vattnet. Fan alltså, jag vart ju skitnervös. Tänkte fan om det exploderar sönder här. Det är ju inte bra. Yep, vi gör ett försök till här då. Så. Aj. Varför tar jag inte det lugnt för? Ibland så kan det vara kul att köra. Jävlar. Köra lite så här mer speed parkour. Att man håller flowet öppet liksom. Så som jag gör på de här. Sådär. Men här är det lite typ vinkel och grej. Sätt span. Men ja just det, det är keep inventory, så att vi kan ju döda mig själv. Ja. Nu ska vi köra. Så. Så. Och här har vi ett kommandblock. Inget sprängmedel här. Nej. Hoppa till nekrosbladen. Ja, men det gör jag efter. Ja, nej. Aj. Ja, jag har slut på. Sådär. Eller jag har inte slut på, men. Här kan vi hoppa upp. Så, plumsy plums. Där kan man inte riktigt hoppa, eller? Så där, över där, ner där. Det här är en kul parkour, för där behöver man liksom inte klara alla hoppen, utan man kan simma emellan om det är så. Det är ju, ja, det är mycket parkour som är kul, men... Det här känns lite så här. Okej, okay, det är soft. Man kan softa sig igenom här. Natt, bara så du vet så kunde du strunta i allt och bara gå hit. Jo, det har jag fattat, men... vill ju inte... ja. Natt, men där. Grått partaj, spara, sätt span. Okej, okay. Men här har vi fortsättningen.
Det blir ju inte mycket till video att kolla på om jag bara går förbi allting. Och inte ens gör ett försök. Fortsätt uppför berget via krukorna. Den här tar man inte skadet av oss. Krukorna ska... Så... Jag vet inte, det känns inte som man måste hoppa på den där kruken, men hitåt ska vi. Ser du skeppet? Det är dit du ska. Ah. Creeper mask skydd. Ja, nu sitter vi på creeper mask. Det skyddar inte mig från den där. Nu bör du gå till huset. Jaha, jag ska dit men jag ska gå till huset. Oj, där kom du också. Men... Jaha, det nollställer. Natten. Så här är också onödigt att gå. Det är så här mycket som är onödigt att gå, men... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Får vi någon egenskap här? Icke det. På ett ägg i alla fall. Nice. Ja, här är det. Så, sen ska vi... Kan man hoppa upp på den där? Vågar man det? Vi hoppar upp på den här istället. Är det rätt höjd för det där? Nej, det är det inte. Där kan jag inte hoppa upp. Så det här måste jag typ hoppa förbi och landa på stegen nummer 2, tror jag. Ja, vi gör ett försök. Ja, sådär. Sådär. Faders present. Ah, fars nya svärd. Taggig hatt, ja. Vi lägger om här då. Visor. Ska vi se här. Visor. Tänk om jag hade lilla nubben upp på ett snör i halsen. Smågrodorna, smågrodorna är lustiga att se. Smågrodorna, smågrodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron. Ej svansar haver i öron. I öron har sig frågan. Yes, det var den visan. Om du har 3 spakar, gå hit. Ja, jag har inte 3 spakar. Då kan man klättra upp där. Yes. Men detta I don't have. Så placera spaken på diamantblocket. Så där. Valpskott, jag är dock ensam. Mor, jag hörde dock en... Om en plats som heter Friendzone. Gå dit. Samla 3 spakar som finns i huset. Tårtkalas. Hemma bäst. Spara. Ja, vi sparar. Eller ja, fan. Jag hade glömt det. Eller jag såg inte det. Eller ja. Hej, du är hemma. Gå och gratulera pappa. Grattis pappa. Tack. Varför? Jag är dock ensam. Jag hörde dock. Om en plats som heter Friendzone. Gå dit. Nu. Jag bara, fan, Friendzone låter bekant. Det är där jag aldrig blir placerad. Jag... Dessvärre. Till mitt förtret. Så fort jag träffar en kvinna så är det liksom alltid typ pojkväns material liksom. Alltså jag anses vara där lite för ofta. Alltså å andra sidan så, ja, det är väl bättre det än att hela tiden bli placerad i Friends. Jaha, men här ska jag hoppa vidare eller ska jag ner här? Ja, vi hoppar ner här. Stridsdags, du kommer antagligen att behöva trycka flera gånger. Vi byter till mitt svärd. Oj, oj. Jaha, vi äter lite grann. Se hur det här styr sig.
Ja, det här kommer jag åka på. Nej då, jag klarar mig. Känns det som. Men kan vi sluta och inte... Ett romantiskt vin, styrka eller resistans. Vi tar den här. Kan vi snart bli... Ja, nu. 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 Nu, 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 nu. Ja, men... jag väntar tills jag har regenererat så syns väldigt strax. Ja, så där. Jag har bytt till... Jag lånar min pappas svärd och hans taggiga hatt. Ända tills jag hittar... Så där. Nu har vi lite större chans att undkomma dessa. Ja. Nu då? Jag har fått en spak. Men inte så mycket mer. Nu är jag instängd där. Strikt sagt, du kommer antingen behöva trycka flera gånger. Ja. Nu då? Man får inte slå sönder saker. Jag har fått något... Den där kan vi ta bort. Där. Läkebrygd, omedelbar hälsa. Ja, det kan ju vara bra. Jag får två glasflask. Socker, ägg... Glödstensdamm, krut. Vart har jag fått det ifrån? Krut. Yeah. Nej, men nu är jag lite lost, måste jag erkänna. Åh, oh, jävlar! Det är hoppförmåga. Åh, oh, jävlar. Det visste jag inte. Här hade vi... Einersback. Och... Över där då? Någon spak där uppe? Där uppe kanske. Men hur... Jaha, där har vi en dörr. Dubbla dörrar. Utmaning avklarad. Kaker. Ope Andersson. Akvavit. Oj, oj, oj. Vattenandning 3 sekunder. Eller 3 minuter. Skogaholmslimpa. Oj, vad mycket... Felix svenska tomatsoppa, det är nice. Där var tomt, där var det tomt. Här, vi hoppar upp här. Börjar parkour oss upp. Gå lite grann på tårtorna här. Här kan vi fortsätta ihop saker som vi inte har. Använda. Men, vänta då. Den där, Coca-Cola, hastighet. Hastighet, yes. Ja, men då. Så. Har vi 3 spökar. Och då ska vi be oss hit. Vad är det här då? Faderns presenter. Ja, det var där jag skulle ge. Eller det kan... skitsamma. men jag har 3 spökar. Gå hit, yes. Vi går hit. Så... Yep. Sätt en spak på diamantblocket. Så, välkommen till Friendzone! Vänlig sparplats. Vänlighetens tulpan. Eldkraft. Eldkraft. Ja, jag fattar inte. Hoppa upp. Men hade det varit natt här så hade jag kunnat sovit. Finns ingen knapp att trycka på för att göra det till natt. Nej, jag får bara sova på natten. Ja, då får jag hoppas att jag överlever här. Till nästa utmaning. Du blev lurad. Det var inte ditt hem. Det var häxor som ville vara lite elak mot dig. Jaha. Ja, det var nice. Eller annorlunda. Nej. Nej, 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 nej.
Okej. Du. Sopa. Jag är en sopa. Förresten, om ni... Nej. Nej. Har ni inget bättre för er om ni gillar videon så kan ni visa det genom att trycka tummen upp. Klipper jag komma ihåg det till slutet utav videon. Medan folk ändå tittar, tänker. Det är alltid uppskattat. Vatten. Jaha, det är en checkpoint där på något sätt. Vatten, vatten, bara vanligt vatten. Vad är det här då? Där kan jag explodera. Någonting hände. Jag fick hoppstyrka. Ja, hur är den då? Den är så där. Där lyser det. Hoppstyrka. Jaha, det är oändlig. Nej. Aj. Åh, oh, hej. Åh, åh, fadderatteri. Hej, ho. Ja, vi simmar uppåt. Oh. Ja, sekens. Men om jag hoppar härifrån. Så där. Hoppar härifrån. Kom in, flygande svampar. Kolla in. Jaha, kolla in. Ja, men, fan. Okej, nu ska vi se. Så där, drick lite mjölk från svenska gården. Ala mellanmjölk. Har de inget? Har bara mellanmjölk, ja, ja. De där vaggvisorna, eller vad säger jag? Visorna så... Gissar att... Nu får vi en annan hoppförmåga. Som inte är lika drastiskt. Så. Och här gäller det att... Dö. Jep. Jippie. Men där har vi vatten i alla fall så att vi kan simma upp den lätta vägen. Ja, vi tar simma på en gång. Simma, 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 simma bort din sura min. Den där slänger vi bort. Jaha, då var det där is. Åh jävla, jävla, kom igen, krossas, krossas. Nej! Åh! Nu kan jag sova här uppe i alla fall. Snart. Kom igen då! Sov. Nej, fan, snart får jag en copyright strike. Kom igång här liksom. En riktig banggrupp. Det är... Sök på dem. Här skulle man ju kunna fuska sig, men inte längre. Så, och så ska vi ju kanske inte göra. Men även här, jag vet inte. Det känns som... Aj. Det här har jag ju redan klarat ju. Så jag gör så här. Vi kör en fuling här. Oj. Det var så svårt att träffa hålet. Så. Och så failar vi. Vi hoppar ner. Hoppar upp. Så där. Och den är över. Och vi... Hoppar upp. Så, vatten. Yes, det hade vi. Inte längre. Va? Ah, det är väl någon så här story mode. Så nej. Ja, ja. Ah, vi skulle ner där. Så där. Tar vi detta igen då? Eller var det här vi skulle ner där? Så där.
Där. Och så där. Och nu dricker vi mjölk igen. Direkt från hinken. Och sen går vi på den där. Så där. Och nu ska vi upp här alltså. Oj, oj, oj. Ah! Ni klarat! Oj, oj, oj. Svampig sparplats. Ja, vi sparar här också. Du kan bara sova på natten. Ska vi hoppa på creeperskall? Det klarar vi inte. Nej, men det är bra att vi... Alltså, nu börjar handsvetten komma. Jävlar. Ja, där klarar vi. Så där. På. Vi fortsätter. Här har vi. Eine Parkour-partisen. Ja, det är tyska och betyder... Nej, jag ska inte säga. Ja, parkour-parti. placera en spak här också. Ja! Mål som glider igenom. Alltså det är väldigt få moln i Minecraft, eller vad säger i Valpcraft, men där har vi ett väldigt litet diffust mål. Jag sparade något enstaka mål för att jag gillar inte mål så mycket. Pinne och då, så att vi ska göra en spak. Yes. Okej, nu ska vi se. Huvudlös snögubbar. Nej. Jag hatar huvudlösa snögubbar. Vi kör på fisk. Fortsättningen. Men de... Evert! Hej Evert, killen! Chelsea, sir. Petronella! Jäsikens! Jaha, vem är du då? Jag känner jag inte igen. Gaffel-Anton. Den här behövde man kanske inte. Sätt spaken här. Avklarad. Utmaning avklarad. Rädda snögubbar. Men... Ja. Nu ser jag. Snögubbeskor, snögubbebyxor, snögubbetröja, pumpa, huvud. Jaha, ja, då byter vi till den utstyrseln då. Så där. Placera en spak här. Då hade vi tillverkaren. Vad fick jag nu för några? Vad hände? Hoppas det var en save point eller... Ser inte ut som att det är något block under här. Här. Hepp, hepp. Vi provar hoppa här. Nu är det så här. Handsvettigt igen. Du är fast eller? Nej, det är jag inte. Jag kan glida igenom. Antibiotika. Omedelbar hälsa. Så alla de här brygden alltså. Ja. Akvavit. Vad gjorde den då? Vattenandning. Ja. Kommer den komma till användning nu? Jaha, där går ni. Kan man gå hela den vägen? Jaja. Där kändes lite som att jag misslyckades med sprinten, men... Placera stegar ovanför. Men jag har inga stegar. Aha, ovanför där. Okej. Nej, nej, nej. Aj. Jag föll från en hög plats och dog lite grann inombords. Ja, sådär. Nu var det klar. Nu ska vi... Vi tar och bara skynda oss igenom det här. Nej! Bam! Okej. Sådär. Sådär. Och...
Sådär. Sådär. Där var öppet. Vi går här. Ah, där hade jag miss. Vad är det här då? Fiskars fiskespö. Oförstörbar 3. Norlands keddarsvärd. Okej, vi byter till det. Så. Sådär. Så. Där. Ramlar Petronella ner. Fast hon åkte upp igen. Huvudlösa snögubbar. Ja. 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 Men här fanns det ju. Ja, men det hade jag tagit. Just det. Det var den där vägen. Ja, då är vi tillbaka här borta. Den här som... hoppa direkt hit. Hoppa direkt hit. Jag är inte fast. Sådär. Nu är vi tillbaka. Men det här... En enderchest som jag inte kan peta på. Från detta läge. Är jag nyfiken vad som finns där? Svar nej. Har inte råd att vara nyfiken på det. Så där nu. Vattenandning har vi. Stegar, 2 stycken stegar. Vi ligger hos hinkarna. Och sen hoppar vi hit. Steg där, steg där. Åh. Här kanske man kan ramla ur. Kapten obekväm. Creepers sparplats. Vi gör så här att vi sparar här. Ja, den är lite svettig den här mappen faktiskt. Måste jag erkänna. Även för en så rutinerad spelare som jag. Vad här då? Placera knappen här för att fly. Okej. Okay. Möt Captain Creeper. Oh, tja, Captain Creeper. jag sov i hans säng. Creepers sparplats. Captain Obekväm. Ja, vi får se om vi träffar Captain Obekväms hemliga kista här. Vi fick lite facklor och ett nytt svärd här. Det har ju allt möjligt, ja. Jaha. Knappen. I och för sig, här kan vi ju... jaha, just. Jag tror att man skulle få hoppförmåga upp. Ja, det är ju fortfarande tämligen onödigt placerade i isblock här då. Ja, vi provar att hoppa sådär. Kanske skulle ha lite fart där. Det är säkert en parkour över oss här. Så vi fortsätter att klättra upp. Här har vi... sån här parkour. Det är den bästa. Där borta har vi en kista. Den utforskar vi. Flint. Du får bränna ull med denna. Men allting är ull. Kanske menar de här svarta partierna. Eller att man ska kika där, men... Hela luftballongen kommer ju brinna upp då. Vänta ett tag. Jag kommer på det. Gyllene lussekofta. Vi tar lägger ur oss lite. Den här glasflaska, ägg, taggig. Nej, vänta ett tag. Det var ju farsan så att. Bikini kan vi ta oss. För vi ska inte bada så mycket mer, känner jag. Den där... vänlighetstulpanen sparar vi. Det känns som att de här kommer ju liksom aldrig till användning. Vad var det jag fick i den här? Det har jag glömt bort. Den där kan vi ta bort också. Vi fick ju för att... Där. Den drar vi på oss. Sådär ja. Japp, yep, då går vi vidare. Där är en till kista. Tar vi den först. Knack, knack. Ja, vi tar den också. Ifall att vi känner att vi vill. Det är väl... där fick vi knappen. Det finns inget sprängmedel här. Nej.
Det behöver vi inte. Då är vi bara simma ner här. Klättra ner där och nej, just det, man fick ju elda upp wool. Det glömde jag helt bort. Men det känns ändå som att det var väl inget. Nej, vi skickar upp och eldar upp all wool här. Det kan ju bli festligt. Amen, åh. Måste vi hoppa den här rackan. Sådär. Går upp här. Hoppar. Vi hoppar till lite olika ställen. Från den här vägen känner jag. Nu eldar vi upp wool här. Whoopsie. Det är inte smart att tända så här i förväg. Ja, det sprider sig här borta. Oh no. Jag börjar läcka vatten överallt också. Jag vet inte, det här känns ju helt random. Bara elda upp. Men det känns inte som att jag får någonting utav det här liksom. Det ger mig inget. Kanske är någonting här framme som... Åh, ett hemligt rum som kommer brinna upp. Hade vi öppnat den här? Ja, det hade vi gjort. Jag snart hoppar in. Eller vänta, då hade vi ingen så här eldresistans. Hohoho. Nu kan vi hoppa in här. Så, här var det. Det var backstage helt enkelt. Ja, man fick i alla fall eldord. Nu drar vi och sätter den här knappen där borta istället. Innan det är för sent. Placera knappen här för att fly. Den fick vi inte placera där. Då placerar vi den här då. Så. Om du är en pojke, tryck här. Ta en liten paus här. Om du är en flicka, tryck här. Ta en paus. Sparplats. Jag är en pojke. Och en röd ros fick vi. Flickväns brevlåda. Då kanske... Jaha. Flickvänshus. Va? Hej, du är tillbaka, Valpskott. Det är jag, min son. Hej, flickvän. Åh! Det är min flickvän, ja. Jaha. Jävla golddigger. Ska jag bara ha smaragd? Jag vill ju ge en ros, liksom så. Det där hade vi. Saker. Feeboy, oförbör. Jaha. Men vardagsrum. Åh, är det Zelda? kärleksfull sparplats. Ja. Ooh. Kärleksfull sparplats. Ja, vi tar och sparar. Jag vet inte om mappen börjar lidas mot sitt slut nu eller om det här är bara någon grej som... Jag vet inte vad. Vad är det här då? Det är toalett. Och nej, där hade vi kanske toalett. Ja. Här har vi dusch. Åh, vad skönt. Duscha lite grann. Sen svettig dag. Djurrum. Sitter en hund parkerad. Akvarium, 120 liter. Åh, jävlar. Ingen fisk in i dag. Ja, vi klättrar upp och ser vad som vad övervåningen har att erbjuda. En liten parkour här. Snävt i taket dock. Eller ja, lågt i tak. Snävt, det
Ett helt annat ord. Nej, men vad nu då? Nej, nu äter jag lite lax här också. Lax, lax, lax. Var det norsk lax, va? Jävlar vad lax jag måste trycka i mig. Rå lax. Här då, nu måste jag ju vara i mitten. Nu är det lugnt. Där, då har vi en spak, kärleksfull spak. Och här fanns det ingenting. Kärleksfull spak. Det låter ju lite perverst, om jag får säga det så. Vart använder vi den då? Vi har ett kärleksfull sparplats. Så kan gå och lägga oss och klämma på vår kärleksfulla spak, för att någon flickvän följde inte med här. Vardagsrum. Kök. Jaha, du var på väg ut där. Ja, du. Hej, välkommen tillbaka. Men vadå är det? Va? Vi ser, där är den där. Den har vi grillat sönder. Finns det något mer? Du har gått ut. Jaha. Var det bara för att jag drog i spaken ikväll? Igår kväll. Ja, okej. Okay. Men här är någon slags fortsättning. Och har jag missat det? Det var ju liksom bara utgång här, helt klart. Woohoo! Det börjar brinna. Nu är knockback. Följ kärleksfacklorna. Jaha. Nej! Nej! Ja, då håller du på replängs avstånd. Ha! Ha! Knockback. Det är nice. Då flyger de all världens väg. Nej, jag trodde jag skulle landa på stegen och behöver klättra upp en liten sekund, så att du fortsätter hålla in. Så. Det är Everts på. Och släkt som har ramlat ner från. Ja, det var ju där inne. Ja. Alltså, de har inte ramlat dit, utan de ramlade ner där och tog en väldigt ödesdigen död. Okej, nu är det sista här. Trycker på knappen. Vänta, varför hamnar vi hos Stamsite och Malvin Studios? Klättra inte ner. I djungeln, var är den? Ja, det är. Bra fråga. Placera en kärleksfull spak på diamantblocket. Jag har en kärleksfull spak. Så hoppar ner här och där. Nej, jag inte ens. Så. Men fanns det någonting här borta? Jacuzzi. Utforska lite grann. Pumpa barn. Sparplats. Är det här uppe? Ah. Så där. Men ja, nu slutar det regna också. Yes. Det är det bästa med sovplats. Dun, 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 dun. Fast det skulle vara natt här, tror jag. Nej, just det. Det vart ju förre. Kvastbergs sagoträd berättar sagor där. Tydligens hela jordbok. Du är nästan i mål. Ta sönder träet med denna. Stamsize yxa. Oförstörbar 3. Effektivitet 5. Jävlar. Vilken prestation också. Tack för att du spelat en sommardröm. Skapel av Fiskarna 98.
ge tack till Notch plus Mojang, skapare av Minecraft, Sensei, Marvisup, skapare av Djungelserien. Du som spelare, för att du valde att spela just min karta. Yay, det var jag som spelade. Bonus, nu ska vi se. Bara inte en jävla bonusuppdrag. Gå gärna in på kanal på YouTube. In på kanal på YouTube och titta på andra av mina kartor. YouTube-fiskaren. Spela även min andra karta. Villan, Pussel, Pissel, Ultimate Map och Leaping. Klättra nu upp på detta träd och hämta en bonus som finns på toppen av träden. Fiskaren 98. Oj, jävlar vad det bräker ner. Nej. Där. Jaha. Här har vi. Ja. Yeah. Dra i spaken. Gå sedan ditåt. Men jag är ju... Va? What? Ja. Ah. Här kan vi gå in. Jag hittar då ingen spak. Och här regnet hjälper inte någonstans. Jag får så här lite lätt panik och tänker att nej, kan vi inte bara ta bort det här regnet? Dra i spaken. Är jag blind? Vart är spaken? Dra i spaken, gå sedan dit. Förresten, du kom precis på att du bor hos din... Ah, där! Där var den. Jaha. Klar. Ger upp den där. Åh! Oh! Stamsight och Freinos och Tydian. Jävlar, det är ju hela gäng här. Eller alltså. Två från Malvin Studios och sen Stamsight. Jaja, tjena på er. Tjena. Så förresten, du kom precis på att du bor hos din flickvän, pojkvän, för att din familj bor långt bort. Jaha. Det kunde jag komma på. Så. En knapp där, något mer. Kartan är nu slut, okej. Okay. Trevligt. Men då... Aj, oj. Vilken gigantisk någonting som har... Ja, ah, där dog jag. Någonting hände i alla fall. Se. Ja, men det där hade jag sett. Det var där. Någonting ligger och... Ja, den här mappen ska väl ha ett betyg. Som så många andra mappar. Eller ja, som de flesta andra mappar har fått. Men, jaha, det här är sand. Jag trodde det ramlade ner någon riktig jävla... Ja, hur som? Ett betyg då. Vi tar och hoppar ner här och dödar oss. Gömmer oss under vattnet. Eller här. Så får vi lite ro, tänker jag. Men det får vi ju absolut inte. Ja, den här mappen. Nu får jag fan ta skynda mig på. Nej, vi gör så här. Normal, svår, fredlig. Så där, vi håller oss här i menyn så jag bara kan fokusera på ett betyg. Ja, den var lagom lång tycker jag. Kanske en millimeter för lång. Men det är lite så här, man vet aldrig när Fiskan 98s mapp ska slutas liksom. Det är bara så där är väl lite negativt. Men i stora hela så är det en bra mapp. Helt klart. Och ja, den får... Den får...
Betyget. Ja. Kan få 9 flickvänner utav 14 möjliga friendzones. Ah, vi säger så. Jag får tacka för att ni har tittat på hela videon och ni får ha en fortsatt trevlig fredag, så hörs och syns vi en annan dag. Puss och kram, godnatt, så gott. Hej.